Vad är det som lockar ikväll? Det blir ölsång här då. Helene Grand. Så ska du inte säga ja. Nu ska ranka. Vilken sommar har varit bäst? Denna. Stor skillnad. Ja, det har liksom växt hela tiden. Och sen så har vi blivit gynnade av vår herre med fantastiskt väder, fantastiskt fin sommar. Men det är inte bara vädret som är skillnad? Nej, det är det ju inte, utan det är ju folket som kommer hit. Och ängelholmar och folk som reser långt ifrån också faktiskt. Som tycker det är trevligt att vara här och sjunga. Vi har mer och mer inriktat oss mot allsångshållet. Det var inte så mycket allsång till början. Men vi märker att det är roligare när folk får sjunga. Blir det en fortsättning för din del nästa sommar? Ja, ja. Det är klart redan? Ja, det är det. Perfekt. Vad händer då? Vi kan inte stoppa nu. Och då blir det 4 träffar, eller? Ja, 3 eller 4 träffar, ja. Onsdagar i juli. Och det blir en massa trevliga artister som jag inte har bokat färdigt ännu eller så vidare. Men så småningom så är det. Hur stort är intresset att komma hit? Ja, det växer ju det också. Det är ju alltid så. Folk ger folk och det skapar större intresse. Idag tror jag här är till och med folk som inte får biljetter. Tyvärr.